Det börjar likna sagan om de 10 små pojkarna. I min lista finns det 6 och det är de bara 4 som springer. Och den som är först in på upploppet är Filip Ludvigs från Danderyd. Och där har vi grabbarna iväg, 4 stycken den här gången också. Som trängde sig före på slutkampen vann före Max Bomark. Hela gänget inifrån veckan från bana 2 Jakob Otterbyn, på bana 3 Oskar Englund, på bana 4 Johan Björk, på bana 5 Emil Persson, på bana 6 Carl Inne, på bana 7 Anton Zetterqvist. Och så var de bara 5 den här gången. Och den som går snabbast utav alla är fjärde banans Johan Björk. Johan som vinner före Emil Persson. Och där har ni löparna iväg. Och inte oväntat så är det Alexander Nordqvist som går snabbast genom kurvan. Alexander går också fram och vinner det här före Chalmers Alexander Dahlström Ringer. Och där har vi också de båda Stocksundsgrabbarna i mål. Right back!